Är du nyfiken på att studera ekonomi? Med en ekonomiutbildning får du möjlighet att göra hela världen till din arbetsplats och göra det du brinner för. Det kan vara allt ifrån att skapa förutsättningar för innovation och hjälpa nya idéer att nå marknaden. Eller få kunskaper inom organisation och ledarskap för att skapa morgondagens hållbara företag. Vårt universitet finns i hjärtat av svenskt entreprenörskap. Men genom Linnéuniversitetets utbildningar får du också möjlighet att studera utomlands och bygga en förståelse för hur de globala ekonomierna samspelar i en tid där världen ständigt förändras. Var med och forma framtiden.